Då ska vi prata underhåll av rullskidutrustningen. Rullskidorna är egentligen helt underhållsfria. När de blir smutsiga är det viktigt att skölja av dem så man får bort all grus. Och underhållsfritt är egentligen för att kryllagorna som sitter i hjulen är kapslade. Det innebär att när de skulle läcka in någonting, då är de egentligen förstörda. Så länge de håller tätt så är det inget underhåll på dem. Däremot får man undvika att köra i salt. För att bakhjulet är uppbyggt så att det sitter ett backsparlager. Det är som att man inte rullar baklänges. Det är ett rull- eller nålager. Det är oskyddat. Men på varje sida där sitter ett kryllager som skyddar. Då kan det längs bakaxeln komma in salt. Så att när man sköljer av rullskidorna, skölj dem i kallt vatten för att inte skapa kondens. Och med vattenkannetryck. Inget högtryck, så de ska inte trycka in något salt, utan låt det bara rinna av. I övrigt så kan det vara så när man kör, man bromsar med dem eller man är lite sned med ena foten, så det är risk att man sliter ena hjulet snett. Mitt tips är egentligen att när man är klar med dagens runda och stoppar undan dem, så låter man alltid höger rullskida vara öppen i bindningen. Och nästa gång ni ska köra tar ni alltid på den öppna på vänster sida. Ni låter den höga vara öppen och ni tar på den på vänster sida. Det innebär att ni får en naturlig rotation. Så varannan gång kör ni så och varannan gång kör ni så. Stavarna är väldigt tåliga i den leden, alltså när man trycker ner dem. Men ömtåliga på det hållet. Därför ska stavarna alltid förvaras stående så man inte trampar på dem. Samma sak om transport, var försiktiga med dem. Stavspetsarna slits ganska fort på vintern, kanske efter 2 mil. På sommaren 3-4 mil. Då har man ett diamantbryn specialgjordfil som man tar och slipar spetsen med. Och då är det den lilla vinkeln på toppen som man slipar. Och till sist pjäxorna. Pjäxorna vi använder är ju framförallt vinterpjäxor. Det är så att det är så blött stora delar av säsongen och vi tränar i året runt. Och sen ska man också passa på att köra in sina pjäxor inför vintersäsongen. De här är gjorda för snö och is och inte för långa promenader på asfalt. Så var försiktiga, sylar inte gjorda för asfaltsgång. Det är naturligtvis att gå fram och tillbaka till rullskidorna. Men var försiktiga med sprinterna framme så inte sliter för mycket. Samma sak, dragkedjorna. Var försiktiga så att det inte kommer för mycket grus i dem.